Guys, Bjorn Koyer då. It's cracks here. Bill and Burma here. By the sort. Jag har ett tv-spel. Vill du se det? Okej. Okay. Wow. Ja, ja. Jag har ett tv-spel. Jag har ett shitcool tv-spel, bro. I'm John. I like my video, bro. Okej. Okay. Gang, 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 gang. Ska jag visa mitt tv-spel? Här slungar man. Det här är mikrofonen. Okay. Och här är webben. Här slungar man. Titta, ser du? Vänta, sluta. Vänta. Så. Och titta där. Mm. Och här är en Xbox. Tree. En Xbox 3. Ser vi? Vi tänkte klick på den där. Ser du? Tomo. Ska jag visa Helen spelen? Leo. Det här. Man sjunger där. Det här har sjunger man. We are going. Det här är skjutspel. Det här är ett spel. Jag vet inte vad det är för spel, men det är boss. Ola, akka dig, jag är två. Emma, jag är två. Det är fint. Maja. Sluta, det är fint. Maja. Är den där? Och finns den till? Det här är min favorit. A baby, jag har fyra spel. Och det här är en till mikrofon. Kan man sjunga? Och sen... Och här är det laddat om. Här säger de hej. Escribe. Vi ska titta i coolare. Mikrofonerna. Eller den här. Eller de här. Jeremia. Jeremia, om du ser det här. Jag har en place. En PlayStation 3. 3. Man sjunger B. Mamma, min favorit spelen. Mamma, och ja, mamma, kom. Släpp. Min pappa ska fixa. Nej. Det går in i kojen. Jag vill kolla. Holy shit. Det är inte bra. Vi kollar på min film. Så här gör man när man är toy. Så här gör man en toy. William Burman. William Burman. William Burman. Kom ihåg den här videon. Hej, idag är det jag som ska Roblox. Vilket tror du ska vara? Scribe av jag ska vara Hulken. Nej. Och sen. Nu går vi till Hulken. Elgen. Och klicka på den där. Det där är inte aliens. Det är inte aliens. De är tokig. Jeremia är inte tokig. Han är min best friend. Vi klickar på den där. Nej. Då. Nej.
Guys. Vad är det? Det är väl det här. Sen kommer dagisen. See my head on it. Sen kommer lilla dagis. Sen kom Elin och Dagisen. Mm. Och sen tänker vi sjunga när Elin kommer. Japp! Så jag har bra pixel. Så jag har bra pixel. Det är jättefint. Och sen tänker jag i det. Jo, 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 jo. Det är en bra pixel. Oj. Okej. Det är det. Den prickar lite. Titta. Oops. Nu är det min tur. Och tappa den. Aldrig. Vad ser du? Här kan jag på den här nu. Ja, det. Det går inte. Jag ser. Men betyder att du... Ja, men se rosa. Det är den rosa. Vi ska göra unbreakable. Telefon. Du som säljde den. Tv-spelet. Vad lockar du? Har du dosa? Ja. Är det vi? Aj! Aj, mamma! Aj!
grejer med det. Hey, guys.